Jag heter Maria Auxiliadora Lara Barcelos, men kallas Dora. Jag är 31 år, född och uppvuxen i Brasilien. Dit ska jag återvända. Foi aqui que nós tomamos as últimas fotos. Ela tinha tido licença do hospital para sair. Era um dia feriado. E nós resolvemos sair para passear no parque, tirar algumas fotos, porque ela queria também mandar para a família no Brasil. Ela estava calma? Estava calma e estava muito contente. Nós andamos o parque inteiro aí. O parque é lindo, né? Eu me lembro que quando nós chegamos no Chile, né? Foi num parque como esse que a gente foi morar. Vi träffades för första gången på ett flygplan på väg från Rio till Santiago de Chile. Mitt vackra Chile. Återförening med hopp, med kärlek, med den berusande friheten. Chile. Kometen som far genom tusen år och som plötsligt dyker upp på den blå januarihimlen. Den 6 december kidnappade statsgerillan i Rio de Janeiro den schweiziske ambassadören i Brasilien, Enrico Bucher. Kidnappningen utfördes tidigt på morgonen när Bucher var på väg från sitt hem till ambassaden. Trots kraftiga insatser av både militär och polis så lyckades man inte spåra kidnapparna. Vägspärrar sattes upp överallt i Rio de Janeiro och inte ens begravningsbilar tilläts passera utan kontroll. Spaningarna pågick i över en månad och till slut efter långa förhandlingar tvingades regeringen ge efter för kidnapparnas krav. Den 14 januari flygs de 70 fångarna till Santiago de Chile. De är bannlysta, förbjudna att återvända till Brasilien under hot om dödsstraff, utan rätt till pass eller juridiskt skydd. Isso vai contra a declaração dos direitos humanos e até contra a constituição decretada pelos fascistas. Uma questão importante é como Dora, como nós, viemos parar nessa situação, nesse aeroporto. Eu acho que talvez a gente encontre a resposta naquilo que ela deixou atrás dela. Jag är en av de genuinaste nationella produkterna. Jag föddes i Antonio Dias, Minas Gerais, i ett rum på ett pensionat. Min far var alltid på väg. Min mor följde efter. Och vi... Varför inte? I Brasilien är de flesta på väg någonstans. De letar efter en plats där de kan slå sig till ro. Det Brasilien där Dora föds 1945 är inte längre bara exportör av råvaror. Visserligen lever fortfarande över 2/3 av befolkningen av jordbruket. Men den kapitalistiska krisen och kriget pressar landet mot industrialisering. Inflyttningen till städerna ökar.
Doras far var lantmätare. Lantmätaren är en viktig person i ett land där jorden är den största kapitalkällan. Det är han som fastställer gränsen för egendomar. Hans lön växer i takt med hans vilja att vara de mäktiga till lags. De mäktiga jordägarna behöver honom. De fattiga har inte råd att anlita lantmätaren för att bevisa sin rätt till jorden. Men Doras far var inte sån. Vid varje konflikt mellan de dåligt betalda arbetarna och lantmäteribolaget tar han arbetarnas parti. Varje gång han vägrar fuska med en uppmätning tvingas han säga upp sig och flytta till en annan plats. Han har ständigt samma tanke i huvudet. Det måste finnas ett bättre liv än det här. Våra barn måste få något bättre. De ska studera. Jag vivi mais ou menos um ano com as faveladas. Sim. De uma das inúmeras favelas, de las más atrasadas. Pero que son increíblemente atrasadas, pero ainda hay grados de atraso. Certo que esta era una de las peores. ¿Qué edad tenías tú en este momento? 15 años, 14 años. Yo pensaba que la caridad, que no la caridad de pan y de monedas, pero la caridad de dar alguna cosa que yo había aprendido en términos de educación, eso. Sí. Que es una forma de recompensar, ¿cierto? Sí. Que era el más justo que sí. A feira. Eu achava que, talvez, como médica, eu pudesse ajudar mais do que como educadora. Det här är de sista åren i Juscelino Kubitscheks regering. Han står som representant för utvecklingen, optimismen. Han var Brasilias skapare. Det var han som fortsatte den industrialisering som inleds i början av 40-talet. Men han gjorde också Brasilien mer beroende av utländsk kapital. ...1961 ersätts Kubitschek av Jânio Quadros. Redan 7 månader senare tvingas Quadros avgå under påtryckningar från de militära ministrar som är missbelåtna med landets alltför progressiva utrikespolitik. Landet delas nu i 2 block. De som kräver att makten går till den progressive vicepresidenten Juan Goulart och de som vill ha en konservativ regering med militärerna i spetsen. Goulart stöds av alla progressiva krafter och han blir president. Pressad av arbetarnas och böndernas krav genomför han en rad reformer. Rösträtt åt analfabeter och soldater, utrotning av analfabetismen, öppnande av universiteten för folket och en ny lag för att förhindra kapitalflykt. Den 13 mars 1964 skriver Goulart på den jordreform som ska krossa de stora jordegendomarna och ge jorden åt de som brukar den. Två veckor senare, den 1 april 1964, tar militärerna makten och de tänker göra allt för att behålla den. Så slutade den period i Brasiliens historia som haft den mest omfattande frihet. Konsekvenserna är omedelbara. Tusentals människor går i exil, utestängs från arbete och studier och berövas sina politiska rättigheter. Den progressiva lagstiftningen revideras. De demokratiska fri- och rättigheterna elimineras. Så börjar en tid av terror, då många unga ska väckas till kampen. Lyckan! Jag kom in på universitetet. Hon var den tredje bästa vid inträdesprovet till den medicinska fakulteten 1965. Nu går hon till vetenskapen. Hon får en bättre värld. Na escola, a gente não conseguia deixar de ver todos os aspectos gritantes de uma sociedade subdesenvolvida como a nossa. Nas aulas de anatomia, os cadáveres que a gente considerava serem velhos de 50, 60 anos,
ao olharmos a ficha, verificávamos que tinham 25, 30 anos. São de origem campesina recente. Então, que eles conservam todos os valores, a rigidez moral, os conceitos de família, tudo isso que é altamente positivo, certo? Agora, o problema maior é que, e as contradições são muito agudas, que são os que sofrem mais os efeitos de sistema que marginaliza, que não tem uma tecnologia muito avançada na cidade, que impede grandes massas de participar da produção, certo? Que o sistema não tem condições de absorver. Então, temos que encontrar uma maneira de vinculação a eles. På universitetet möter Dora polis och militär. Regeringen försöker kontrollera studentkårernas verksamhet. Mot detta och för införandet av demokratiska fri- och rättigheter organiseras nu studentrörelsen på nytt över hela landet. Jag deltog i studentkårernas arbete. Gick i demonstrationer där vi krävde ett större inflytande för studenterna över besluten vid universitetet. En verklig demokrati, mötesfrihet och respekt för de mänskliga rättigheterna. Den 28 mars 1968 överfaller polisen restaurangen, polikliniken och vuxenskolan som studenterna själva administrerar i Rio de Janeiro. Edison Luiz, fattig student, mördas. Soldaterna hade fått order att skjuta för att döda. Under de följande månaderna, våren 1968, gick arbetare i São Paulo och Minas Gerais i strejk. De tog kontrollen över några fabriker i industristäderna Osasco och Contagem. Armén angrep med våld. Den repression som studenter och arbetare fick som svar på sina krav pressade motståndsrörelsen till direkt väpnad kamp. Så föddes statsgerillan i Brasilien. Jag fick preso den 21 november 69, på natten desse dia. E a casa em que morávamos foi cercada por cerca de 20 policiais. Houve intenso tiroteio, lançamento de bombas. E mais ou menos às 9 horas da noite fomos levados para o Departamento de Ordem Política e Social. Éramos três. Eu, meu marido e um outro companheiro que morava conosco. O nome do seu marido e do companheiro? Antônio Roberto Espinosa e Chael Charles Chaia. Depois um deles buscou uma tesoura e me pegou a ponta do seio e disse que ia cortar o seio, não sei o quê. Aí o outro interviu para mim que fizesse isso, que ele não permitia. Todo esse tipo de coisa. Ao mesmo tempo, eu estava levando bufetadas e palmatórias. Bom, esse tipo de empurrões na parede, quando eles se irritavam muito, me julgavam mesmo contra a parede, socavam minha cabeça e durante todo esse tempo não deixavam sentar. E os companheiros na sala ao lado continuavam a apanhar, soltando gritos tremendos, porque foi um tipo de tortura em que além do comportamento anormal que eles têm usualmente, tinha sido criada uma situação de muito ódio por causa da reação violenta que eles achavam que a gente estava disposto a matá-los de qualquer jeito, então que eles iriam, se a gente não acabou com eles, iriam acabar com a gente, né, o que eles falavam. Bom, então na sala ao lado, eles soltavam gritos terríveis, então, quando foi mais ou menos 4 horas da manhã, eles tiraram os dois rapazes da outra sala e passaram com eles na minha frente para me ver como eles estavam. Estavam completamente ensanguentados e meu marido, eles tinham arrebentado um dos testículos. O Chael também estava marcado, com sangue escorrendo pelas orelhas por causa da pressão do telefone. E nós fomos levados então para a polícia do exército. Chael dog i fängelset. Han kunde inte befrias med oss när vi utväxlades mot den schweiziska ambassadören. Och glöm inte bort att det fanns andra.
Kapten Vanjo, som skulle dö i nationalstadion i Chile i september 1973, eller Juan Baptista Rita, som kidnappades i Argentina efter kuppen i Chile och som skickades tillbaka till brasilianska tortyrkamrar, eller Tito de Alencar. Mi nombre es Fray Tito de Alencar Lima. Yo tengo 25 años de edad. Soy religioso, estudiante de teología de la Orden de los Padres Dominicos de São Paulo. Yo creo que a través de una batida policial a mi convento, el Escuadrón de la Muerte me arrestó y me conduzió para la DOPS de São Paulo. Me torturaron 3 días consecutivos, pero el tercer día, bajo la mano del capitán Benoni Albernaz, él me torturó 20 horas consecutivas. El cuarto día, sabiendo que yo volvería a la tortura, yo tenté la muerte cortando mis pulsos izquierdo. Ah, una cicatriz acá. Cortando las venas de mi brazo, en una tentativa de poner al fin alterno la tortura y poder hacer así una denuncia verdadera de que el Brasil no es más el país solamente del samba, del fútbol, de Pelé, mas es también un grande campeón de la tortura, en que se negó en la práctica toda la libertad de expresión, incluso la libertad de la religión. El propio director de la Operación Bandeirante, el capitán Dalmo y también el mayor Valdí, me ha dicho que la iglesia es una fuerza muy grande y que precisa ser combatida, pero tiene que torturar a los sacerdotes para que ellos aprendan. Es la forma con que ellos dicen que la sola cosa democrática en el Brasil es la tortura, porque existe indiscriminadamente a los obreros, a los sacerdotes, a los abogados, en fin, a todas las gentes. 1975 tog han sitt liv i Frankrike. Han hängde sig i träd för att göra människor uppmärksamma på situationen i Brasiliens tortyrkamrar. Vi ska aldrig glömma honom och alla de andra försvunna och mördade. Under en utflykt i Santiagos utkanter fick jag bättre kontakt med henne. Vi pratade om den chilenska utvecklingen. Hon tyckte mycket om att prata med bönder och industriarbetare och att se livet i Chile. I februari flyttade vi ihop och delade hem med 68 andra familjemedlemmar. Dora fortsatte sina medicinstudier. Det var hungriga och kalla och ovissa dagar, men fulla av förhoppningar. Vi levde på min lön som politisk aktivist och senare som fotograf. Under den här tiden intensifierades Doras politiska aktivitet och hon deltog i arbetet för att avslöja den brasilianska diktaturen. Hon undervisade brasilianare och chilenare i första hjälpen, ledde studiecirklar i marxism, deltog aktivt i den patriotiska vårdfronten där läkare, sjuksköterskor och studenter organiserades för att motverka den strejk som de reaktionära läkarna genomförde i Chile strax före kuppen i september 1973. Reitera una vez más que la lucha no es en contra del pueblo de Chile, sino que en defensa de este pueblo que ama la libertad, en defensa de la mayoría absoluta que repudia al marxismo. Tercero, esta mayoría multitudinaria de obreros, empleados, profesionales, estudiantes y amas de casa a todo nivel están respaldando en forma total este movimiento militar de liberación nacional contra el hambre, la pobreza, la miseria, el sectarismo y los mercenarios extranjeros del marxismo que estaban asesinando a nuestro pueblo. Cuarto, la Junta de Gobierno Militar llama... Men vi fick skydd hos några vänner tills vi kunde komma in på den mexikanska ambassaden. Trots allt som hände tycker jag inte att det chilenska folket gav sig. Under utegångsförbudet blev jag en gång arresterad av en militärpatrull ledd av en kapten. Kaptenen gav order om att jag skulle föras bort. Senare, när kaptenen hade avlägsnat sig, blev jag släppt av den löjtnant som hade befälet. Han skickade hem mig. Annars skulle jag blivit arkebuserad. Och på den mexikanska ambassaden, bra eller dåligt,
Det betydde åtminstone att vi fick en möjlighet att leva. Genom ambassaden kunde vi sen ta oss ut ur Chile. Les gares de Lyon et d'Austerlitz sont desservies par un autocar dans la course sur votre gauche. Autocar direct pour la gare de Lyon. Les gares de Lyon et d'Austerlitz sont desservies par un autocar sur votre gauche. Det var här i Europa som jag kunde se att världen var en flyktingvärld. Vi kom hit till Paris efter det att Mexikos regering vägrat oss att stanna. Egentligen kom vi till Belgien. Dit hade vi fått ett turistvisum för att kunna lämna Mexiko. Vi ville till Paris där vi hade vänner och där vi trodde att vi skulle kunna studera. En arbetarfamilj hjälpte oss att komma över gränsen till Frankrike. Vi gick genom skogen. Buena Garcia var en av dem som kom tillsammans med oss till Santiago de Chile 1971. Efter kuppen i Chile 1973 lyckades han under stora svårigheter skicka sin fru och sitt barn ut ur landet. Själv kom han via den argentinska ambassaden till Argentina, senare till Algeriet. Nu bor han i Paris. Vi hade inte träffats på 4 år. Jag ser att hans hår börjar bli grått. Para maiores ganhos na luta democrática, por algum tipo de abertura democrática. Porque o impasse político que vive o país, ele não pode seguir por mais muito tempo. Pera aí, Luizão. Ô, Luizão, será que não seria bom, porra, falar aí das derrotas que a ditadura tem sofrido, né? Uhum. Que o movimento operário tem avançado progressivamente na luta pela sua organização. Ainda que tímido, né? É, independente, né? E as manifestações contra a ditadura e de repúdio à ditadura e pela anistia, que contam com a participação até de setores conservadores da sociedade. Né? Isso tudo deságua na luta pela constituinte. Que só é concebível a partir de eleições livres, a partir de amplas liberdades democráticas, que, inclusive a liberdade sindical, né? E que para nós se liga também à constituinte, à dissolução do aparelho de repressão e à punição dos responsáveis pelas torturas. O que colocará um fim à perseguição que sofrem os brasileiros, né? No país e no exílio? Eu conversei com Bernard Urdan, jornalista Le Monde, sobre isso, sobre o exílio. Je crois qu'il est important de dire aux Français que la majorité des peuples
bon, qui sont de tous les continents, ont tendance à considérer la France comme une terre d'asile, ce qui est relativement vrai, mais il n'en reste pas moins vrai que les réfugiés politiques qui arrivent en France se heurtent à beaucoup de difficultés. Des difficultés qui sont de différents ordres et en particulier des difficultés de type administratif et policière. Ça, c'est un premier point. Mais il y a un deuxième point qui m'importe encore plus, c'est celui que la mentalité française n'est pas tellement prête à l'accueil des autres que les Français. Et quand je voltei à minha casa, encontrei lá a cabra cabres que me salta em cima. O Rodrigo é chileno, né? Sim. Esse aqui, o que é esse? Esse é brasileiro, mas nasceu na Alemanha. E como é o problema dos papéis deles? Não, o Luciano não teve problema com o papel, porque eles logo registraram. Não teve nenhum problema, eles registraram brasileiro, me deram certificado. Mesmo aqui na França me deram passaporte. Para os meninos mesmo não teve problema. E você, teve algum problema? O problema foi para mim, porque eles escreveram no passaporte tudo sobre meu marido, que foi banido do Brasil, então... Escreveram isso no passaporte, né? Tudo isso no passaporte. Como é a situação agora? Você tem passaporte? Não, ela pediu a renovação do passaporte quando ela foi embaixada. E eles deram o passaporte aos meninos. Mas o passaporte para ela eles não entregaram. Eles deram o passaporte. Ela reclamou. E a resposta que ela teve foi que eles não tinham dado o passaporte a ela porque ela era casada comigo. Esse foi o grande crime. A mamãe vai abrir, até a mamãe vai abrir. O grande crime dela. E como é a vida em geral da mulher refugiada aqui na França? Olha, a maioria das mulheres brasileiras refugiadas em França trabalha como femme de ménage. Agora, o meu caso é um pouco especial, porque eu faço curso de enfermaria. Ganho uma bolsa através do organismo da Alemanha. Se você tivesse que trabalhar, você conseguiria estudar? Ah, não. A profissão... Você trabalharia em quê se tivesse que trabalhar? Ah. Limpeza. Caía na mesma... como todas as outras. Family member. Eu estou fazendo curso de sueco, não? Faria o 3 agora, não? São um dos 4 cursos, não, de sueco, é universidade. E depois disso, tentaria não entrar na universidade, no curso de geografia da universidade, não? Seria geografia técnica. Ou então fazer um curso de química, não? Que o AMO Centro me oferecia quando eu cheguei aqui, não? E que para mim seria interessante porque eu já fiz química no Brasil, não mais. Mas estudo, quer dizer, eu estou fazendo sueco e estou com grandes dúvidas que eu vou poder fazer, por exemplo, curso de geografia, não? Entende? Porque o curso de sueco da universidade é fundamentalmente um curso quase que literário, não? Seria humanístico, não? E o curso de geografia que eu teria que fazer é um curso essencialmente técnico, não? Como o curso também de química, não? Entende? Eu fora as crianças, quer dizer, de ter que manter as crianças e a casa e todo o trabalho que significa ter duas crianças, eu teria que estudar duas vezes mais do que o sueco normalmente estuda, não? Pelo problema do idioma, entende? Pelo problema da metodologia do ensino aqui, etc. Que são as dificuldades que a maioria do pessoal que estuda aqui encontra, não? É muito difícil. Por quê? Por exemplo, que... É difícil. Primeiro porque a gente sempre carrega o peso de ser estrangeiro. Se aqui é um estrangeiro, com uma simples diferença dos imigrantes, porque é refugiado político, mas você encontra as mesmas barreiras que tem todo estrangeiro. I Frankrike bodde vi provisoriskt hos några sydamerikaniserade fransmän. Det var inte så dåligt, men det var heller inte så bra.
Sen bodde vi i huset där jag arbetade. Tog hand om två små barn. Reinaldo var hembiträde. Tänk dig honom med en duk om huvudet och en dammvippa i handen sjungande Marseljäsen. Det var mer komiskt än tragiskt. Men vi skrattade först när vi åkte därifrån. Meu caro amigo, me perdoe, por favor, se eu não lhe faço uma visita. Mas como agora apareceu um portador, mando notícias nessa fita. Aqui na terra estão jogando futebol, tem muito samba, muito choro e rock and roll. Uns dias chove, noutros dias bate sol, mas o que eu quero é lhe dizer que a coisa aqui tá preta. Tåget går! Amerikanska bröder, vi söker asyl i Europa. Härliga frukter och hushållsmaskiner på sophögarna. Var och en ska få sitt eget kylskåp. Vi kan åtminstone hålla oss nedkylda. Chegamos aqui numa noite de fevereiro de 74. Fazia muito frio. Eu fiquei lá em cima com as malas e a Dora veio aqui embaixo para pedir informação. Voltou com um trabalhador espanhol, que foi quem nos ajudou a pagar o depósito das malas e nos convidou para um café num bar aqui em frente também. Eles nos contou no bar que vinha da Espanha, país muito interessante, cheio de sol, onde as pessoas falavam uma com as outras, né? Mas muito pobre também, por causa disso tinha muitos emigrantes aqui na Alemanha, espanhóis, não é? Nos contou que o país, além de ser pobre, era governado pelo grande ditador, por isso eles tinham que sair. Depois disso, nos trouxe aqui para um táxi, né? E foi ele, inclusive, quem pagou o nosso táxi, quem deu o endereço para o chofer do táxi de onde a gente ia, não é? Som du ser är vi redan i Tyskland, tack vare Gud, om han nu finns. Det var inte lätt för oss i Paris, ljusets stad. Ett problem var ekonomin. Men det hade vi orkat med om vi hade trivts, om vi velat stanna på riktigt. Men allt var mycket dåligt. Det har bara haft den nyttan att övertygat oss om att Tyskland är vår plats, trots svårigheter. Mer skenbara än verkliga.
Inom några dagar ska vi få uppehållstillstånd här. Det dröjer innan vi kan beviljas asyl. Men med uppehållstillståndet kan vi redan få våra papper och vi kan börja cirkulera. En annan sak som jag vill lugna dig med. Här kommer vi inte att ha några allvarliga ekonomiska problem. Jag tror till och med att det går att spara pengar ganska fort för att resa. Vi bor provisoriskt här i Köln och väntar på ett stipendium för att kunna gå igenom en intensivkurs i tyska i Bochum, en liten stad här i närheten. Nu studerar vi här, men kursen är inte lika bra som där. Jag är redan trött på att bo hos andra. En lägenhet i Belgien, två i Paris och två här i Köln. Jag måste anstränga mig mycket varje dag för att anpassa mig till en ny miljö. Månader senare i april 1974 åkte vi till Bochum där vi tillsammans med andra brasilianska flyktingar fick gå igenom en intensivkurs i tyska. Kursen bekostades av ekumeniska skolan. Av kyrka fick jag ett stipendium som gav mig möjlighet att studera tills jag fick asyl. Därefter skulle den tyska staten ta hand om mig. Ja, er wurde angefahren. Ja. Ja, er wurde angefahren. Acht. Acht. Beispiel 2. Gefragt. Er wurde gefragt. Er wurde gefragt. Er wurde gefragt. Bitte ergänzen Sie. Gefragt. I juni 1974 kallades jag och två kamrater till utlänningspolisen i Bochum. Där meddelade man oss att vi skulle vara tvungna att anmäla oss 3 gånger om dagen vid närmaste polisstation. Det här skulle ske under de 21 dagar som världsmästerskapet i fotboll pågick i Västtyskland. Om vi inte anmälde oss skulle vi bli utvisade ur landet. Vi försökte få reda på orsakerna till det här men fick inga ytterligare upplysningar. Vi överklagade och förlorade. Det här hindrade oss allvarligt i vår undervisning eftersom proven i tyska pågick just då. Dessutom kunde vi aldrig se några matcher då vi dagligen måste gå 3 timmar för att anmäla oss. 1 gång på förmiddagen och 2 gånger på eftermiddagen.
que eles dizem aí? Eles dizem, né? Isso aqui é uma reportagem sobre como as ditaduras latino-americanas liquidaram com as guerrilhas urbanas, né? Quer dizer, com a resistência. E isso colocado num contexto onde, por um lado, né, a Alemanha está sofrendo uma série de sequestros, né, e, por outro lado, o endurecimento total do regime, como, por exemplo, disso é a última lei que permite o isolamento dos culpados ou simpatizantes, né, ou apenas julgados como tais, por 30 dias, sem apresentação em juízo e sem ver ninguém, né? E a forma como é apresentada de qual a solução disso está aqui no final muito claro, né? Com drogas, pancadas e choques elétricos, foram praticamente todos os prisioneiros torturados, segundo depoimento diante da Anistia Internacional de um oficial uruguaio. E é um oficial argentino que completa, né? Com esses métodos, naturalmente também os inocentes são alcançados, né? Mas nós estamos em guerra e eu não conheço nenhum subversivo que fale voluntariamente. I ditt brev säger du klart och tydligt att det är ett faktum att du inte integreras med svenskarna. Tyvärr är det samma sak här. Jag har alltid varit en varm försvarare av integration med vilket folk som helst. Det är det enda sätt man har att verkligen lära känna. Och som en följd av det älskar det folket. Man kan säga att i Latinamerika är det en fråga om individuellt val. Om man vill integreras eller inte. Men här i Europa, åtminstone på de platser jag har varit, är omöjligheten ett faktum. Du har ingen valmarginal. Du kan lära känna, men verkligen förstå och omfatta. Det är omöjligt efter vad jag har sett och hört. Trots det tänker jag ta kontakt med dem. Åtminstone för att lära mig språket. Bitte antworten Sie. Die Geschäfte öffnen um 8. Wann werden sie geöffnet? Um 8. Das Restaurant schließt um 12. Wann wird es geschlossen? Um 12. Das Kino öffnet um 7:30. Wann wird es geöffnet? Um 7:30. Jag åkte först ensam till Berlin. Dora hade kommit in vid den medicinska fakulteten och skulle börja studera. Egentligen hade hon redan avslutat sina studier i Chile, men hon hade inte fått med sig sina papper efter kuppen och kunde därför inte styrka sin examen. Hennes största intresse var psykiatri och gynekologi. Psykiatrin var för henne som intellektuell särskilt intressant. Dora ville förena psykiatrin med marxismen. Hon ledade efter en väg som kunde befria psykiatrin ur häxkonstens armar. Hon brydde sig mycket om detta. I Brasilien går 10 miljoner mentalsjuka omkring på gatorna i de stora städerna. Gynekologin
var för henne möjligheten att sammanföra sina intressen för sociala problem med sina intressen för kvinnofrågan. Enligt Freud är kvinnan en kastrerad man. Mannen är suverän. Men Freud ignorerade det verkliga ursprunget till mannens överlägsenhet. Engels däremot visar att kvinnans medvetenhet inte bara är bestämd av sexualiteten. Den återspeglar en situation som är beroende av samhällets ekonomiska struktur. Mannen förblir ägare av kvinnan under den arbetsfördelning som skapar privategendomen. Kvinnans öde är förbundet med socialismen. Esse aqui é o quarto que eu vivi um ano e meio atrás. Eu queria que você conhecesse. Olá. Olá, como estás? Luizão, um amigo. Queria que ele echara uma mirada na pieza aí. Claro, podendo entrar? Sim. Permiso. Permiso. É. Tem alguma coisa tua aqui? Esses dois cartazes eram nossos, né? Sendo que esse ficava aqui nessa parede. Eu não tinha aí. Essa cadeira aqui era de Dora, não ficava nesse quarto. Ficava no outro quarto. Por que que você deixou ela aqui? Não, ficou tudo aqui. Eu só levei livro e roupa, né? Essa mesa ficava em frente à janela. Nós aproveitávamos para estudar de tarde, de manhã pela universidade. 6 horas na universidade, 6 horas aqui de tarde. E de noite? De noite nós vimos televisão, uma vez por semana, ou de 15 em 15 dias, íamos ao cinema, ou ao bar aqui embaixo, em fim de semana. E você, o que que você faz culturalmente? Mais ou menos o que dizia Guarani, ir de vez em quando a um cinema, ver na noite a televisão, repartir-se o dia entre ler... estudiar un poco, ¿no? En la noche cocinar aquí en la casa y ir al mediodía a la mesa, o sea, al restaurante de los estudiantes. Es sí, ¿no? No hay mucha actividad que hacer. De vez en cuando, cuando hay una exposición, voy, pero no más, ¿no? ¿Ustedes se sienten integrados acá? No, de ninguna forma, ¿no? Yo me siento totalmente marginado y vivo como tal. ¿Qué pasa? Yo he desarrollado mecanismos para... vivir en esa forma de marginación. Mis contactos con alemanes son cada vez menores, ya porque, bueno, yo llego a la conclusión de que no me da nada, de que no es fácil, que hay diferencias de intereses. Cuando yo empecé a estudiar, que tenía dificultades con el idioma, pregunté a varios compañeros si podían y siempre me dijeron que no. En el transcurso del tiempo, después, al final del estudio, haciendo exámenes, que ellos notaron que en una materia, por ejemplo, yo era bueno, entonces me invitaban todos, vamos a estudiar juntos, vamos. No, porque yo, por ejemplo, en mi caso, yo he estudiado 2 años y medio en la Universidad Técnica de Economía y nunca tuve un amigo alemán que estudiara conmigo, ¿no? Es decir, con excepción de algunos... de acá donde vivía, pero sí. Nunca he tenido. Wey. Pero Dora tenía. ¿Eh? Sí, Dora tenía más que nosotros, por ejemplo, los refugiados brasileños acá, ¿no? Dora va de Selbe, ¿no? De einige Freunde gekriegt hat, weil sie die Fächer schon sehr gut gekannt hat, ¿no? Aus de Selbe wie Sabaneiro, ¿no? Onde, aber ja, in jedem Fall,
waren wir isolierte Herren. I december 1974 fick jag ett meddelande från polisen i Berlin som sa att jag var stämd för olaga inresa i Västtyskland. Jag saknade inresevisum i mitt pass. Jag fick hjälp av Amnesty International i Berlin och de lyckades avstyra processen mot mig. Vid den här tiden fick vi besök från Brasilien. Familjen kom och hälsade på. Tillsammans besökte vi Östberlin. Där upplevde vi en stor skillnad. Här var människorna vänliga mot oss. Jag sa till Dora att vi skulle åka hit varje helg. Men mina drömmar fick ett snabbt slut. Sedan mars 1975 får jag inte lämna Berlin. Utlänningspolisen har begränsat mitt uppehållstillstånd till land Berlin. Vi förbjöds att bo i stadsdelarna Kreuzberg, Wedding och Tiergarten. Vi fick heller inget tillstånd att arbeta. Tenemos el aislamiento en la universidad. Aislamiento de trabajo, porque para conseguir un trabajo tenía que pedir permiso especial. Y tenemos el aislamiento geográfico, no podemos salir de Berlín, ¿no? Si uno está pues muy deprimido porque está aislado y puede ir a París a ver sus compañeros, sus antiguos amigos, es bien más simple, ¿no? Pero nosotros ni a Berlín podíamos ir pues a los fines de semana. Oktober 1975. En liten notis i en fransk tidning. Angelo Pezzotti dog i en motorcykelolycka. Angelo var en av Doras trognaste vänner ända från de första politiska stegen i Belo Horizonte. Han stödde henne i Chile, han hjälpte henne i Paris. När han dog var det som att förlora en nära släkting. Det var att bli mer ensam i världen. Dora vill åka till Paris och till Angelos mor. Hon vill uttrycka sin solidaritet med Angelo, nästan som en syster. Polisen förbjöd oss återigen att lämna Berlin. Vi kände oss totalt maktlösa. I vilket land som helst är den politiska flyktingen alltid utlänning. Men här i Tyskland kom vi till botten på brunnen. De långa och dröjande slag som inte slog Dora i bitar, som inte kunde kuva henne, sprängde den känsliga fiol som var hennes nerver. Under 3 månader levde Dora här under påverkan av kemikalier som dopade henne. No fim de maio, ela foi dispensada do hospital. Voltou para casa e continuou somente num grupo de terapia. No dia 1º de junho pela manhã, ela acordou e me disse que na última semana quase não tinha podido dormir. Que inclusive mais de uma vez tinha sonhado com tortura. Me contou também que tinha pensado em matar-se. Né? Eu conversei com ela e tentei explicar as várias péssimas situações que passamos juntos e que tínhamos sobrevivido. Ela pareceu convencida e saiu para a rua, foi para o grupo de terapia no hospital.
Esqueceu-se de inventar o perdão. Apesar de você, amanhã há de ser outro dia. Eu pergunto a você, onde vai se esconder da enorme euforia? Como vai proibir quando o galo insistir cantar? Água nova brotando e a gente se amando sem parar. Quando chegar o momento, esse meu sofrimento vou cobrar com juros. Juro, todo esse amor reprimido, esse grito contido, esse samba no escuro. Volveremos al Brasil logo que possibile. Ellos saben de eso. Ellos tienen bastante miedo que nos volvamos. Nesse meu penal. Apesar de você, amanhã há de ser outro dia. Ainda pago pra ver o jardim florescer, qual você não queria. Você vai se amargar vendo o dia raiar sem lhe pedir licença. E eu vou morrer de rir que esse dia há de vir antes do que você pensa. Apesar de você, apesar de você, amanhã há de ser. Amanhã renascer, asbanjar poesia. Como vai se explicar, vem do céu clarear, de repente, impunemente. Como vai abafar nosso coro a cantar na sua frente, apesar de você, apesar de você.